Ja, hej kära vänner. Jag hade så fruktansvärt bråttom till vårdcentralen så jag fick bryta snabbare, men jag vill bara göra en kort sak. Jag vill jämföra vilken som är, om det är stor skillnad på den här som är vanlig kolsyrning från affären och den här som jag kolsyrat själv. Det var sett för förra videon. Så vi provar. Ja, det är så fruktansvärt varmt i Stockholm, eller det är väldigt, väldigt varmt. Ja, jag har nu springa till vårdcentralen och till tvättstugan medan under tiden. Ska vi se, här har vi då den med tillsatt kolsyra och här har vi den vanliga. Ja, ni ser ju, det är skillnaden i stor. Den här har ju jättemycket bubblor i, inte den här. Smakar som kola med tillsatt kolsyra. Jag kan inte beskriva det på annat sätt. Ja, det är stor skillnad. Den här känner man kolsyran klart och tydligt. Här känns den inte lika mycket. Ja, ganska stor skillnad om jag säger det själv. Det blir om man gör så här. Helt okej. Ja, nej men helt okej som sagt. Ja, men det har varit ett väldigt roligt experiment att prova det här i alla fall. Men om jag skulle beskriva en sån här Aquia, den är nog faktiskt mest gjord för att man ska göra, använda den till just vatten och inget annat. Så bevara det så tycker jag. Sen kan man ju köpa tillsatser och så om man tycker det är kul. Men jag har provat att göra hemmagjord läsk en gång. Det var inte gott, så jag tycker inte det är värt pengarna. Men utan använda den till vatten istället. Men det är alltid roligt att testa lite galna experiment, hörni. Ja, men då önskar jag er en superbra dag så hörs vi. Ha det bra hörni, hej!